Hejsan, Johan Dahl här. Är du på något sätt inblandad i kundkommunikation eller försäljning i ditt arbete? Du kanske är företagare, säljare, säljledare, konsult, mäklare eller någonting i den stilen. Är det dessutom så att du är nyfiken på att få ta del av ett recept som hjälper dig att kraftigt öka dina försäljningsresultat utan att det för den skull känns mer säljigt? Ja, då ska du lyssna extra noga nu. Jag heter som sagt Johan Dahl. Jag jobbar som föreläsare, författare och förändrare med framförallt försäljning i fokus. Och där blev det väldigt många F, hörde jag nu. Jag har startat och drivit ett 10-tal företag i medgång, i motgång och nästan alltid haft säljresultat i toppklass. Sedan många år så jobbar jag med uppdragsverksamhet där jag hjälper mina kunder att bli bättre i sin kundkommunikation och vässa sina säljresultat. Och mycket kan vi säga om försäljning, men en sak är jag helt övertygad om. Traditionella säljmetoder håller inte längre. I tider av förändring, där våra kunders köpbeteenden ändras, så behöver du och jag göra på ett annat sätt när vi säljer för att skapa framgång. Och allting det här, det har jag tagit fasta på när jag har designat ett säljseminarium som heter Sälj mindre och dubbla din försäljning. Det här är en hel dag där vi bland annat tittar på nya perspektiv av kommunikation. Vi går igenom 3 stycken vanliga hinder som gör att försäljningen inte riktigt lyfter små och medelstora företag. Vi kommer att jobba med framgångsfaktorer och vi kommer att gå igenom hur vi steg för steg designar din process som hjälper dig att sälja mindre och dubbla din försäljning. Och inte nog med att det här är en hel dag som är fantastiskt bra och fylld av värdefulla tips. Efter säljseminariet så kommer du att varje vecka i 10 veckors tid få en hemuppgift. Och den uppgiften är kopplad till det vi pratar om i säljseminariet. Allting för att hjälpa dig gå från ord till handling och implementera det här i din vardag. Och göra det till nya vanor och nya beteenden för dig. Och skapa mycket bra resultat. Och just resultaten, de är jag så övertygad om så att jag ger dig en oslagbar resultatgaranti. Om du deltar i seminariet och följer med de här uppföljningsuppgifterna och ändå av någon dunkel anledning inte får kraftigt förbättrad försäljning, ja då får du pengarna tillbaka. Det här är alltså ett säljseminarium som garanterat ger dig resultat. Och vill du veta mer om hur det går till och vilka orter jag kommer till, och då kikar du på min hemsida www.jdu.se. Där kan du läsa mer om vilka orter jag kommer till och dessutom ta del av ett fantastiskt bra erbjudande. Så inte nog med att du kan tjäna pengar genom att gå på det här säljseminariet. Du kan dessutom spara pengar genom att anmäla dig ganska snart. Jag hoppas att vi ses på ett mycket givande säljseminarium. En riktigt lönsam dag. När du får lära dig hur du säljer mindre och dubblar din försäljning. Varmt välkommen!